Så jag kallat den här föreläsningen för Backa Spotify, konsten att studera en kampanj i sociala medier. Och det som i det här fallet då är utgångspunkten för den här studien som jag har gjort med min kollega Rasmus Fleischer är att helt plötsligt så dyker den här hashtaggen upp på Twitter, hashtag Backa Spotify, med meningen support Spotify eller ställ er bakom Spotify. Och den här kampanjen utspelar sig i, så som vi har analyserat den, bara under 2 veckor ungefär. Och vi har samlat in data från Twitter. Och så meningen med den här föreläsningen är dels att säga någonting om hur en, i det här fallet, teknikföretag som Spotify blir så att säga inbegripet i en större diskussion än bara Spotify. Som jag gjorde en liten enkätundersökning förra gången och det var så att samtliga av er har Spotify och använder er av den här tjänsten. Så inte bara det att Spotify är ett intressant medium i sig. Det är strömmande musik som så att säga växer ur, växer fram och ses väldigt mycket som en lösning på en fortsättning på den digitala musikrevolutionen. Det som under 90-talet växer fram i fildelningsnätverk och ni alla hört talas om The Pirate Bay och så vidare. Att vi får ett helt nytt konsumtionsmönster för musik. CD-skivsförsäljningen börjar minska, avtar och har nästan avstannat. Och nu säljer CD-on trädgårdstillbehör istället för att sälja CD-skivor. Och vi får så att säga nya apparater i våra fickor. Nu för tiden är det ingen som har en MP3-spelare längre och Apple tillverkar inte ens iPods längre. Men ett tag så var MP3-spelaren en väldigt stor så att säga bärbar device, även om den då var av många såg som något som uppmuntrade till fildelning. För att MP3-spelaren hade ingen egen internetuppkoppling så att man kopplade in i datorn och så laddade man ner från fildelningsnätverk sin musik och la över det på MP3-spelaren. Och det fanns så att säga inget spår av detta, åtminstone inte med MP3-spelaren. Och så Spotify är ett intressant nytt medium då som kommer in i den smarta telefonen. Den smarta telefonen med en snabbare internetuppkoppling som gör det möjligt att strömma musiken till mobila enheter. Och nu för tiden så finns ju möjligheten att strömma detta även i såna här hemsmarta Internet of Things-enheter och man kan ha Spotify i sin bil och sin jag vet inte, lägenhet och tv och alla möjliga saker. Å ena sidan så är det här ett intressant medium för som har ändrat vårt sätt att lyssna på musik. Helt plötsligt så har vi all musik nästan, all musik som Spotify godkänner åtminstone, i våra fickor med oss. Vilket ger en massa nya intressanta problem med hur vi väljer, vilken musik vi vill lyssna på och så vidare. Man kan säga att tidigare så hade man väldigt mycket en fysisk begränsning. För veckopengen eller vad månadslönen eller vad det nu var så hade man bara råd att köpa så många CD-skivor. Vilket gjorde att ens bibliotek där hemma av olika såna här plastskivor var kanske mer begränsat. Å andra sidan då med all musik i våra fickor som vi har idag så ställs vi inför problemet vad är det vi ska lyssna på då? Vi kan inte lyssna på all musik. Även att all musik finns där så vi måste göra olika typer av val och hur väljer vi vilken musik som vi tycker om och så vidare. Intressant medium. Men Spotify är mer än bara ett medium. Det är också ett företag. Ett väldigt högt värderat företag som har börsintroducerats och som anställer ganska många människor. Även om det aldrig kommer i närheten av våra stora andra industrier som Volvo och Saab. Saab finns väl kanske inte riktigt längre men SKF gör inte så mycket heller och hamnen har blivit en bastu eller någonting sånt där. Men som arbetsgivare så är den viktig för det är den nya typen utav företagare som kräver högutbildade, teknikkunniga ingenjörer och så vidare. Så Spotify är också ett företag som ses som väldigt viktigt. Och sedan så vad vi försöker visa i den här artikeln så är också Spotify förknippat med ett antal så att säga politiska idéer och politiska aktörer. Och när
jag och Rasmus skulle angripa det här problemet, så tänkte vi att okej, hur ska vi så att säga titta på detta? Titta på Spotify som mer än bara ett teknikföretag och en smart applikation och ett nytt sätt att lyssna på musik. Det är ju någonting mer som händer här. Någonting som är som så att säga kan vara en indikator på större samhällsförändringar, större så att säga fluktuationer i den politiska diskussionen och så vidare. Och då tänkte vi att amen, Twitter är ett bra ställe. Där diskuteras många sådana här saker som handlar om sakpolitik. Twitter är ett ganska öppet och fritt medium där nästan vem som helst kan skapa ett konto och så vidare. Där finns det en slags dynamik. Det är någonting som händer i realtid ofta. Att saker, ett hett ämne kan vara ett hett ämne i 10 minuter eller i 10 dagar och så vidare. Det är någonting som har en liksom spännande dynamik och där saker och ting händer fort. Och när saker och ting händer fort så är de inte alltid så himla genomtänkta. Och de som så att säga använder Twitter, på samma sätt som att när vi använder sociala medier, så gör vi det till en viss grad av liksom instinktivt eller ogenomtänkt, eller hur? Det är nästan som att på Twitter så pratar man bara rakt ut och sen så är det inte så att man sitter och funderar och skriver ett manuskript först och sen så ber man någon kolla det och så stavningskontrollerar man och är helt säker på att det som jag har skrivit här nu är det som jag vill säga, det som jag står för och så vidare. Twitter är ett mycket snabbare medium. Det kopplar in sig på en mycket snabbare sätt att diskutera och prata som nästan närmar sig det talade ordet. Så även det talade ordet är en form av ett medium som jag använder mig av just nu till exempel. Och Twitter har vissa likheter med talat språk helt enkelt. Så i det här så tänkte vi att okej, backa Spotify, den här hashtaggen finns här. Det här är någonting som vi måste analysera lite. Det här kan vara en väg för oss att förstå lite större frågor. Och en fråga som vi ställer oss då är, vilka aktörer är det som är så att säga engagerade i den här diskussionen? Så backa Spotify, det var ett upprop, jag kommer snart komma till det uppropet, som tar sin startpunkt i att grundarna utav Spotify, Daniel Ek och Martin Lorentzon, skriver ett öppet brev till Sveriges politiker där de har liksom 3 stycken politiska krav som de vill genomdriva. Jag borde haft en slide på detta, men ett av kraven är att man ska avreglera hyresmarknaden. Och det kommer vi snart se här också. Så ett problem som Spotify har, som de säger sig ha, är att de anställer programmerare från hela världen och från hela Sverige. Alla måste flytta till Stockholm, men i Stockholm finns det inga bostäder att hyra. Och de anställer folk på kortare kontrakt ibland och sådana saker. Utan i Stockholm är det 10 års väntetid i bostadskön. Eller så har man jättemånga miljoner kronor på banken och kan köpa sig en lägenhet eller åtminstone ha en kontantinsats för att köpa på en väldigt övervärderad bostadsmarknad. Det här ser Spotify som ett problem för sig själva. Vi kan inte få hit de mest kompetenta ingenjörerna och programmerarna som ska bygga Spotify. De har ingenstans att bo. Vi kräver att hyresmarknaden avregleras så att de här programmerarna som har hög lön kan hyra sig en lägenhet i centrala Stockholm. För att i centrala Stockholm måste man bo om man vill vara någon i teknikbranschen. Så det är den första frågan. Den andra frågan som de säger så här är att vi behöver mera kompetenta ingenjörer. Vi behöver programmerare. Alltså så måste vi införa programmering i grundskolan. Det här är någonting som håller på att hända just nu. Det har ni alla läst om så här, va? Att barnen ska lära sig programmera från 4:e klass eller 3:e klass eller jag vet inte exakt vad det är nu och det är olika kanske på olika skolor. Så det här är ett förslag som verkligen har gått igenom. Inte bara på grund av det här och inte bara för att tillgodose Spotify såklart, men det är en väldigt utbredd uppfattning idag om att programmering i skolan, det är lika viktigt som historia eller religionskunskap eller vad det nu är. Det här är framtidens allmänbildning, att man ska kunna programmera. Det är en väldigt bred politisk uppfattning som delas av många politiska partier. Så finns det givetvis kritiska röster till detta också. Den tredje frågan handlar om, och det här är lite så här tekniskt ekonomiskt så att jag begriper inte helt och hållet, men det handlar om i alla fall delägarskap och beskattning av aktieinnehav och någonting sånt här. Jag är inte helt säker på
Jag skrev den här artikeln på engelska så att jag glömde bort vad jag översatte det ifrån. Sånt händer ganska ofta. Men så det, i alla fall, grunden är att vi måste liberalisera hur man får äga företag. För de här nya startup-företagen, de som blir värderade till miljarder på börsen, de måste vi snabbt kunna liksom äga på nya kreativa sätt och så vidare. Det går liksom inte att reglera det för starkt, för att då tar man död på dem. Och hotet som Spotify säger i det här öppna brevet, eller Daniel Ek och Martin Lorentzon, lite oklart om det var de som skrev den här texten, men de står sig i alla fall som författare där, men det är mycket möjligt att det var någon som skrev det där åt dem, är att om inte detta händer, om inte politikerna nu ändrar samhället och fixar, avreglera hyresmarknaden och fixar programmeringsskolan och fixar så att vi kan äga företag på nya, lite lättare sätt, så kommer företag så som Spotify flytta från Sverige. Vi kommer flytta till USA, vi kan vara var som helst i världen. Varför ska vi ha vårt huvudkontor i Stockholm om politikerna inte gör det möjligt för oss att vara kvar där? Så då blir det intressant här. Här har vi en uppsättning politiska förslag, politiska sakfrågor. Och politiska sakfrågor, vilka är det då? Vilka aktörer är engagerade i de här sakfrågorna? Det kan vara intressant att veta. En annan sak är hur utspelar sig diskussionen i tid? Alltså vad är det som händer? Ändras diskussionen dag för dag eller finns det så här olika ämnen man diskuterar? För att om man tänker sig att en kampanj, när man säger att nu ska vi uppmärksamma någonting, jag ska ha en kampanj, så är det väldigt mycket så i strategisk kommunikation att man tänker kanske i flera steg. Så att först ska vi, är det här vårt argument, sen så kommer vi med det här argumentet, sen så kanske vi gör ett utspel här och sen så kanske vi gör det här där. Och sen så i tredje instans så är det, gör vi ett pressmeddelande här borta. Så det finns så att säga en tidslig plan i kampanjer. Annars är det inte en kampanj, annars är det bara en händelse. En kampanj är något som utspelas över tid. Sedan då, så vi vet redan nu att det finns vissa ämnen här som diskuteras. Det var som de man vill att man ska diskutera. Det var tre stycken politiska förslag i den här ursprungliga texten. Men vi kan ju inte kontrollera vad som diskuteras på Twitter. Vem som helst kan ju säga vad som helst och skriva hashtag backa Spotify efter det. Eller hur? Så här, fint väder idag, backa Spotify. Det går ju inte att kontrollera vad som diskuteras. Så det var en annan fråga vi hade. Så här, vad är det egentligen som diskuteras och hur diskuterar man om det och hur uttrycker man det och så vidare. Och sedan då kanske i som en mer allmän slutsats. Så vad finns det, så att säga, vad kan man dra för slutsatser av detta och det som vi kan lägga till för den här tillfället är att vad kan vi dra för slutsatser i relation till offentlig kommunikation och myndigheter och så vidare. Det är något som jag kommer lämna som en öppen fråga sen så kan vi diskutera det tillsammans. Det materialet som det här bygger på finns, det här är kurslitteraturen, den här artikeln som ni kan läsa. För er som är intresserade av överkurs och vill läsa om varenda liten detalj i statistik och kodning och sånt så finns det all programkod och data och analysmetoder finns dokumenterade på den där länken där som går till mitt GitHub-konto. Men det är ingenting som ni behöver göra nu. Det är väldigt tekniskt, då är det egentligen inte så relevant alltid. Så, för det första då, och det här är någonting som, det som jag har gjort saker och ting med lite andra mjukvara och sådana saker här, men i princip så går det här att göra med liksom era typer av verktyg som vi har gått igenom nu. Man behöver egentligen bara ett kalkylark och sen så lite verktyg för att konvertera till nätverksfiler som vi kommer till sen. Men ett sätt att ta reda på vad är det som diskuteras, vi laddar ner 1000, och nu minns jag inte exakt här, hur många tweets var det? 1500 eller 1200 tweets, det spelar ingen roll. Strax över 1000 Twitter-meddelanden under 2 veckor som innehöll backa Spotify. Så det var liksom utgångspunkten på samma sätt som när ni sökte på Arbetsförmedlingen och vissa av er har sökt på Riksbanken och andra olika saker. Alltså så sökbegreppet, det som hämtar data, var hashtag backa Spotify. Och sedan så tog man alla de här över 1000 tweetsen och så la man den i ett Excel-dokument gjorde vi. Och sedan så använde vi lite verktyg för att räkna vilka ord förekommer oftast. Minus backa, ordet backa Spotify tog vi bort för att det, här, det finns ju alla tweets så det är lite meningslöst eftersom det var sökordet. Men då det vanligaste ordet som nämns här är ordet företag. Nämns 300 gånger. Så företag verkar vara någonting som man diskuterar väldigt ofta här. Sverige är nästa ord, också 300 gånger. Sedan ordet Spotify,
Inte så konstigt. Men företag och Sverige kommer först här. Så det är nästan som att man kan tolka detta som att företag och företagande i Sverige, och Spotify är ett exempel på detta. Sedan, ett mycket vanligt ord är ordet flytta. 200. Och det här ordet använder inte Lorentzon och Ek i sin ursprungliga pressmeddelande, utan det här är någonting som väldigt mycket andra människor säger. Akta er nu så inte Spotify flyttar. Det finns inga bostäder, det finns inga programmerare och man måste betala skatt, och det är hemskt, för att man äger ett företag. Så Spotify kommer flytta om inte vi gör någonting. Ett väldigt så här vanlig formulering. Stockholm är ett annat ord. 150 gånger i den här datamängden. Så Stockholm, det här är en väldigt Stockholmscentrerad diskussion. Det är ingen som, jag menar, Göteborg, det finns inte ens i Spotify i diskussioner. Liksom, vad ska vi, Göteborg är bara en hamnstad. Liksom. I Stockholm är det all IT som händer. Behöver, ska, fler jobb, bostadsbristen. Så bland de här 10 vanligaste orden, jag tror det är 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bara genom att titta på de 10 mest vanliga orden här. Bostadsbristen, jobb, fler, ska, behöver, Stockholm, flytta, Spotify, Sverige, företag. Så kan man så att säga bilda sig en första uppfattning. Är ni med på liksom att vi har ett material här, vi har över 1000 Twitter-meddelanden. Det är jättelång tid att läsa igenom allihopa, och även om vi skulle läsa igenom allihopa så skulle vi inte riktigt minnas vad läste jag för 15 tweetsen. Alltså våra mänskliga minnen är inte sådär superbra, i alla fall inte mitt sådär. Så istället så har vi bara zoomat ut och tittat på vad är det allra vanligaste orden. Det är ett sätt att kartlägga innehållet i en kampanj, är ni med? Det är det världens enklaste, vi bara tittar på hur många gånger någonting nämns. Men det är samtidigt en ganska kraftfull metod, och det är som vi kan se sen när vi går djupare in i materialet, att det här är en ganska bra representation över vad diskussionen Backa Spotify handlar om. Ett annat sätt att titta på vad som sägs är att titta på vem som säger det. Detta är de 10, nu har jag ingen bildtext till här, men det här är antalet Twitter-meddelanden per användare. Det här gjorde ni också när ni hade Excel-övningen här, att ni sorterade på vem, ni kunde hitta så här att ja, men här har vi en användare som har gjort 100 Twitter-meddelanden, medan här hade vi en som bara gjorde 2. Det här är precis samma sak. Vi har tittat på vilka Twitter-användare twittrar mest om Backa Spotify. Och då har vi Backa Spotifys egna konto som heter Backa Spotify. Det är föga förvånande att det är det som twittrar allra mest. Det är ingen som vet vem som äger detta kontot. Vem är det som står bakom det? Det är omöjligt att få reda på. Eller lite omöjligt kanske. Jag har försökt med alla mina hemska lurking-metoder att få reda på vem det är som har står bakom det här kontot. Men jag vet fortfarande inte vem det är. Men sedan då så kommer det, här är vi de så här. Så kommer det så här konto, Björklund Viktor. Stölm, Stockholm Chamber. Det är Stockholms handelskammare. Så det är lätt att veta vad det är. Björklund Viktor är fortfarande ett frågetecken. Feffe 2010. Hade jag ingen aning om vem det var. Gustav Reinfeldt vet vi vem det är. Fredrik Reinfeldts son. En kändis. Stockholms kammare. Ett känt konto. Miss Diana Van. Ingen aning om vem det är. Hade jag inte. André Frisk. Jenny CLA. Martin Borgs Västergren. Så bland de mest aktiva användarna i den här diskussionen, någonting som ni enkelt kan göra i så här, så får vi helt plötsligt, de här verkar vara mest engagerade, bara genom att räkna hur många gånger de har twittrat om någonting. Det är någonting vi kan se bara genom att, vem pratar mest? Samma sak gäller ju för ett offline-sammanhang här. Om vi skulle ha gruppdiskussioner här inne nu, och jag skulle så här tajma, för alla er så fanns det en liten så här timer, hur många sekunder ni pratade, så skulle jag kunna säga att de som pratade flest sekunder här borta är antagligen de som har satt tonen för samtalet, bara genom att räkna hur många sekunder någon har pratat. Medan de som har pratat minst antal sekunder har antagligen inte påverkat diskussionen särskilt mycket. Enkelt, eller hur? Så det här är vad man kan göra bara genom väldigt enkel statistik. Men sen så kommer vi till de här roliga nätverken. För som ni gjorde
förra veckan när ni gjorde alla de här, varför skulle vi göra allt det där med Geffi och ta oss in dit och gå igenom en massa krångliga menyer och så krånglade och så vidare. Ett sätt att göra detta på, speciellt när man har lite mer tid, det tog mig väldigt lång tid att göra alla de här sakerna. Det var ingenting som gick att göra på liksom 2x2 timmar som ni gjorde förra veckan. Jag har satt i flera veckor och gjort såna här analyser och gjort alla fel och sådär. Det är att göra den här typen av in-degree-nätverk som ni gjorde. Alltså grunden för ett in-degree-nätverk är jag säger någonting till någon utav er. Det skapas en pil, en relation. Och den här relationen skapar ju, kan vi spåra i Twitter-data. Så då kan vi titta lite på, ni känner igen många av de här namnen från det tidigare här. Det här är de som själva säger någonting. Men ett in-degree-nätverk här är sorterat på vilka det är som får tweets riktade till sig. Så låt säga så här, att jag vill påverka er. Säg att ni är en skara här på Twitter. Ni, några av er har mycket makt och inflytande. Någon av er kanske är en partiledare, någon av er kanske är någon ledarskribent på någon stor tidning och så vidare. Om jag vill påverka er och säga vi ska köpa mera apelsiner, då så skulle jag vända mig till du är partiledare, du är inflytelserik skribent och du är fackföreningschef och du är en företagsledare. Då skulle jag ju vända mig till er som har mycket inflytande, eller hur? Jag skulle vilja påverka er. Medan någon av er här som bara är en vanlig person som går till Konsum och köper apelsiner ibland när det är bra pris. Not so much. Jag har inte pekat ut någon av er. Men jag försöker ju vända mig till de som har makt i samhället om jag vill påverka opinionen. That's the point med en kampanj. Och det här då visar konton som får många Twitter-meddelande skickade till sig. Så det finns några här konton som är väldigt uppenbara. Till exempel Twitterkontot Socialdemokrat. Socialdemokratiska partiets officiella Twitterkonto skickas det Twittermeddelanden till. Som handlar om Spotify. Till Socialdemokrat. Gör det här. Mehmet Kaplan är en... Vänta nu, han har avgått. Miljöpartistisk politiker, va? Stämmer? Får många tweets riktade till sig. Vid det här tillfället så tror jag han var minister för någonting som var relevant. Han var inte han bostadsminister. Jag ska inte svära. Det står i texten i alla fall. Och vi har Moderata ungdomsförbundet. Linda Nordlund här har själv inte twittrat om Spotify men får många tweets riktade till sig. Hon är ledarskribent eller var åtminstone vid det här tillfället ledarskribent på Svenska Dagbladet. Och sedan så ser vi Annie Lööf, Centerns partiledare. Centerpartiet har vi här också. Så det är så här uppenbart. Och det här är ganska vanligt mönster när ni tittar på politiska diskussioner på Twitter i allmänhet, oavsett om det handlar om Spotify eller om det handlar om Arbetsförmedlingen eller andra saker, vägbyggen hit och dit. Så allting som är på agendan så får ofta sådana här konton, givetvis politiker, får en massa tweets riktade till sig. Socialdemokraterna, gör någonting åt Västlänken. Annie Lööf, gör någonting åt Västlänken. Alltså här, de här är ganska förväntade. Och givetvis då Spotifys egna konto får saker och ting till sig skickade av sådana. Men sen då, från de här som var väldigt ofta och frekvent twittrande. Björklund, Viktor, Feffe 2010, Gustav Reinfeldt, Miss Diana Wern, André Frisk, Jenny Cela, de här. Det var de som är väldigt aktiva och pratar mycket. De är också implicerade i det här in-degree-nätverket. Så vi ser här, Feffe 2010, Assarsson, Gustav Reinfeldt, backa Spotifys egna konto, Miss Diana Wern, de här dyker upp här. De är väldigt aktiva på att dels ta emot tweets, men också att skicka tweets. Så Feffe här har twittrat till Annie Lööf, Feffe och backa Spotify har twittrat fram och tillbaka till varandra. Vi ser att pilarna går åt båda hållen. Backas på Miss Diana Wern, twittra till Spotify, Miss Diana Wern, twittra till Mehmet Kaplan, Miss Diana Wern, twittra till, ja nu ser jag inte vad det står där. Så vi börjar hitta människor här som inte på ett så här uppenbart sätt, vad har de här gemensamt med varandra?
Vi bör se ett mönster i data. Men mönster i data är ju bara mönster i data. Egentligen så kan vi inte dra några slutsatser av detta. Detta är bara en visualisering av interaktionerna som har skett på Twitter. Och jämfört med de här övningarna som vi gjorde, jag har använt här samma Force Atlas 2 som ni använde. Jag har använt det här modularity-filtret för att färglägga. Så att det som ni har övat på är det som jag har gjort. Jag är superforskningsanknuten. Ni får följa mina artiklar till och med. Det kanske är en dålig idé när jag tänker efter. Men, eller den är bra på det sättet. Så kanske det är jobbig i alla fall, men jag vet inte. Okej. Okay. Så innan vi börjar koppla ihop det här. Så det som händer på Twitter, som jag sa, det är bara data. Data ger mönster. Men vad betyder de? Vad betyder mönstren som vi lämnar efter oss på sociala medier? Det här är en övergripande fråga som vi försöker besvara. Hela kursen handlar egentligen om det. Vad betyder vad vi gör på sociala medier? Vad betyder det egentligen i verkliga livet? Den frågan kan man ställa som en forskningsfråga, fast man ställer mindre filosofisk och mer empirisk. Så nästa steg här är att försöka koppla ihop den här konversationen på Twitter med liksom offline-händelser. Vad är det som det här betyder utanför Twitter? Vissa säger så här, det som sägs på Twitter, det är bara en bubbla. Det är samma journalister och mediafolk och lite politiker och lite högerextrema som tjafsar med varandra på Twitter. Det är bara en bubbla, det är ingenting att bry sig om. Typisk fikarumskommentar. Men så enkelt är det ju inte. För det som sägs på Twitter, det som diskuteras på Twitter har också avspeglingar och avtryck utanför Twitter. Det är därför som Twitter är relevant. Hade det bara varit en virtuell diskussionsgrupp i cyberrymden så kanske inte så himla viktig. Men Twitter gör ganska stora avtryck i andra sfärer av samhället också. Så ett sätt att titta på vad är det som händer utanför Twitter är att bara lägga alla tweets på en tidslinje. Alla de här figurerna kan ni hitta ni sen i artikeln också så att ni kan zooma in och se vad det egentligen står här. För det ser inte ni som sitter längst bak. Så här börjar Twitter-kampanjen 12 april och sen så går den här till 30 april, så det är ungefär 2 veckor. Och den här visar bara hur många tweets som innehåller backa Spotify. Tweets per day, hashtag backa Spotify. Och då ser vi att den 12 april så publicerar Lorentzon och Ek det här öppna brevet där de kräver de här tre sakerna. Avreglering av bostadsmarknaden, programmeringsskolan och någonting med ägande. Och de publicerar det på Medium, en sån här bloggportal, det här öppna brevet. Så att utgångspunkten är när de gör detta, då ser vi att det är över nästan 1000 Twitter-meddelande mellan den 12 och 13 april. Mellan den 13 och 14 så är det fortfarande ganska många. Det är, hamnar vi här, 300 Twitter-meddelanden och sen så sjunker det ganska fort. Så här har vi så att säga direkt någonting som händer. Twitter är ju väldigt snabbt medium. Så för att samla in detta så gjorde jag lite annorlunda än vad ni har gjort nu. Då var man tvungen att liksom få alla tweets och samla in dem direkt när de twittrades. Jag använde en liten annan metod för insamling bara för att få allting i realtid. Det spelar mindre roll här. Jag samlar in tweetsen här. Och här har vi den stora bulken. Den går väldigt fort en sån här kampanj. Pressmeddelandena går ut, alla twittrar och sen så går det över ganska snabbt. Om man tittar på de här första 2 dagarna, det är då som vi hittar, och som vi kommer till sen, de här aktörerna som jag bara flaggat för här, som vi inte kände igen, de är superaktiva under de här första tweetsen. Sedan så dalar det lite den 14, dag 3 blir det då, men går upp dag 4, den 15, för då twittrar Annie Lööf det här. Hon lägger upp en bild på sig själv och här har hon skrivit backup Spotify på ett papper. Och då helt plötsligt så händer det saker här. Alltså en enskild användare, inflytelserik användare, Annie Lööf, partiledare, väldigt inflytelserik politiker, gör en tweet här och helt plötsligt så blir det ett litet bump här i frekvensen. Så det här kan vi då se att här kopplar vi ihop ett litet mönster här med någonting som händer här borta. Och här har vi kopplat ihop det med någonting som händer på Medium, en annan bloggportal.
Sedan så händer det inte så mycket förrän den 21. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dagar. Dag 9, dag 10. Då sker det en ny spik här. Någonting som händer då i offline-världen kan man säga. Eftersom man dessutom så kör vi, liksom letar vi, så här, okay, vad skrivs i tidningarna? Man går in i mediearkivet och tittar i andra källor. Vad är det som händer? Här händer någonting. Det skrivs en artikel i Dagens Arena som är en tidning. Och dessutom så ser vi att Stockholms handelskammare håller ett event. Och det här eventet annonseras på Facebook. Så klockan 15 öppnar vi portarna till Brunnsgatan 2. Programmet börjar klockan 15.30. Prick utropstecken. Bla bla bla. Glöm inte anmäla dig. Vill du anlända med stil? I samarbete med Uber bjuder vi dig som är nya Uber-användare på resan till evenemanget. Det är väldigt intressant evenemang, eller hur? Jag får gå dit och jag får en gratis Uber dit. Dessutom får du som redan användare 20% rabatt på din körning till Brunnsgatan 2. Så att det här eventet är intressant. Uppge koden backa Spotify för 150 kronor av på din första resa. Eller backa Spotify 20 för 20% på din resa. Ja, jag vet inte riktigt. Men i alla fall, vad är väl en kväll på Stockholms handelskammare? Och så har man hashtag backa Spotify. Det görs vissa föraningar om att Stockholms handelskammare, ja, jag vill säga, jag vet inte vem som ligger bakom kampanjen, men handelskammaren är ganska stark kandidat här på att vara den som har arrangerat också tidigare händelser här, eftersom de har planerat in ett event här för backa Spotify. Så här ser det ut på det här eventet. Jag är inte bra på att göra PowerPoint, ser ni. Snyggt, va? Men på det här eventet då som äger rum så är Annie Lööf där och det är hashtag backa Spotify. Och här minglar en massa olika inflytelserika politiker med varandra. Så återigen, vi ser att i Twitter-datan så blir det boink. Och detta händer i köttvärlden liksom. Här händer ett event. Så det finns en koppling här mellan vad som händer på Twitter och vad som händer på handelskammaren. Jag vet inte, det är någonstans i Stockholm här. Här möts politiker och de står alla bakom Spotify. Så återigen till den här gåtan då. De här kontorna som vi såg redan här borta som var väldigt aktiva. De här som var frågetecknen. Björklund Viktor, Feffe 2010, Gustav Reinfeldt, Miss Diana Wern, eller vi visste vem Gustav Reinfeldt var, André Frisk och så vidare. De här var intressanta. Frågan är, vad har de gemensamt? Ja, det kan vi inte hitta på Twitter vad de har gemensamt. Förutom att de kanske följer varandra, men det säger ju egentligen ingenting. Då måste man gå till ytterligare källor. En bra källa är att titta på deras profiler. Och det har vi varit inne på också. Alltså, sociala medier är profilbaserade. På mitt Facebook-konto, på mitt Instagram-konto så har jag vi alla en profil. Där berättar vi saker om oss själva. Detta ger oss ytterligare ledtrådar till hur människor förhåller sig till varandra. Till exempel, jag jobbar på Göteborgs universitet. Någon annan här, Stellan, jobbar också på Göteborgs universitet. Vi har Göteborgs universitet gemensamt. CSGU. GU. Det är lite utbyte här. Jag får lön av GU och GU får mina arbetstimmar, det som jag gör nu. Det får Stellan också. Ni får ingen lön, men ni är studenter, så ni får bildning och kritiskt tänkande av oss och betalar med era CSN. Fast det gör ni inte. Ja, ni betalar med er tid kanske. Så där kan vi mappa relationen mellan mig och Stellan. Vi har det här gemensamt. Samma metod använder vi för att titta på de här mystiska kontorna som inte är så supermystiska. Och det visar sig då att Miss Diana Wern, Gustav Reinfeldt, Feffe 2010, André Frisk och K. Westergren, de jobbar alla på Milton Labs. Som är, förr så kallade man det för PR-byrå, men det nya är att man är en public affairs-byrå. Så PR-byråer, de sysslar med public relations, ofta med företag som uppdragsgivare. Medan public affairs, det är när man är inne i liksom det offentliga. Och här kommer kopplingen då, att man ger sig in i de offentliga
affärerna. Det vill säga ofta då vad myndigheter gör, regleringar kring olika saker. Så att man kan tänka sig att det är PR-firma med inriktning på offentlig förvaltning. Det låter ju inte lika häftigt som public affairs, men det är ett amerikanskt begrepp säkert som många andra av de här, public relations, public affairs. Så okej, okay, så de jobbar alla på samma public affairs-byrå, eller PR-byrå, vad vi nu väljer att kalla det, som heter Milton Labs. Och dessutom så finns det andra relationer då. Så att Gustav Reinfeldt vet vi att han är kopplad till Moderata ungdomsförbundet. Miss Diana Vann har en koppling till Centerstudenterna. Sen har vi K. Westergren, Moderata studenter. Om någon anledning så finns det... Jag tror att det här är alltså student... Är någon som vet det här om studentkåren? Man kan också rösta på partier här. Jag tror att det här är det här man kan rösta som student. Medan ungdomsförbundet är för alla, om man säger. Han har också gått på Handelshögskolan. Det står på hans LinkedIn-sida. Sedan så har vi André Frisk. Sen så har vi den här handelskammaren. Här hittar vi en annan, den här Jenny CLA. Det var också en väldigt, någon som twittrade mycket. Jobbar på handelskammaren. Och handelskammaren driver Twitterkontot Stockholm Chamber. Och så vidare. Så här använder vi alltså information från utanför Twitter för att rita helt manuellt det här nätverket. Så kan vi göra med alla möjliga människor. På samma sätt som att jag och Stellan har GU gemensamt. Så har Miss Diana Vann och K. Westergren Milton Labs gemensamt. Så online-profiler och offline-profiler relaterar till varandra. Twitter är ingen isolerad bubbla. Även om saker och ting där har en annan hastighet, en annan dimension, en annat sätt att uttrycka sig på. Så finns det väldigt ofta relationer till någonting annat.